Adlina skulle läsa bok. Vad spännande. Hon skulle läsa om lejontämjare. Och hon ska få prinsesskalas. Ja. Vet du vad som är så bra med den här boken? Ja. Här finns det tecken i bak. Här visar de hur man tecknar prinsessa. Kommer du ihåg det? Prinsessa. I kronan där. Och man tecknar farlig. Farlig, ja. Och kjol. Så tecknar man kjol, ja. Och kom. Hur tecknar man kom? Kom. Vad bra. Då ska vi läsa om Elliot här. Och Lea. Lea lejontämjare på prinsesskalas. På lördag blir det spännande. Och lite läskigt. Då ska jag på prinsesskalas hos Rebecka. Som tur är ska Elliot också dit.